With the rhythm, like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night, and in between all the things that are called life. Just one more row, and one more, and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities to talk about life in general, and knitting in particular. Through the work of our hands, our thoughts, feelings, and dreams are manifested, and we make use of the valuable knowledge that has been passed down through generations. Let's make the world softer and warmer together, one stitch at a time. A warm welcome to Sofia's Tales podcast. My name is Sofia Karlsson, and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till, och ett till, och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Genom händernas arbete manifesteras våra tankar, känslor och drömmar, och vi förvaltar den värdefulla kunskap som ärvts vidare genom generationerna. Låt oss tillsammans göra världen mjukare och varmare, en maska i taget. Jag heter Sofia Karlsson och jag önskar dig varmt välkommen till Sofias Tales podcast. Hej! Varmt välkommen! Så roligt att du kikar in här igen. Idag vill jag börja med att tacka så mycket för alla fina kommentarer och hälsningar jag har fått efter det förra avsnittet, som ju var det första jag släppte på en väldigt lång tid eftersom jag jobbat så mycket med boken och då inte riktigt hunnit med allt arbete med podden. Men nu är jag igång igen och det var så fint att få alla värmande hälsningar när jag släppte det förra avsnittet för inte allt för länge sedan. Så nu är jag på gång med många nya avsnitt, tänker jag, här under hösten som är en sån härlig sticktid. I dagens avsnitt så kommer jag att berätta om massor av spännande saker som har hänt och som kommer att hända under hösten. Och jag kommer också att visa dig mitt nyaste vantmönster. När boken var färdig och på väg till tryckeriet i somras åkte jag och min man till Grövelsjön för att vandra. Det var så härligt, förutom att jag blev väldigt sjuk i en öroninflammation som höll i sig i flera veckor. Jag orkade knappt sticka. Men efter mycket vila mådde jag bättre och vi åkte till Öland en vecka där vi hade det väldigt skönt innan hösten drog igång. Första veckan i september höll jag tillsammans med Eva Svensson från Småland och Britt Arnhild från Trondheim i en stickretreat i Gamla Hjälmsryd i Småland. Det var en alldeles underbar vecka. Vi hade Lina Sandell och hennes salmer som tema för vår vecka. Vi besökte prästgården där hon växte upp och det kändes så fint och högtidligt att samlas under asken utanför prästgården. Det gamla trädet som det sägs att Lina satt i som ung flicka när hon skrev Tryggare kan ingen vara. Många av Lina Sandells salmer har översatts och älskas inte bara i Sverige utan runt om i världen. Under veckan undervisade jag i några olika sticktekniker och föreläste om min bok om stickning och pilgrimsvandring. Vi inspirerades av den vackra naturen runt Hjälmseryds gamla kyrka
och stickade handledsvärmare som vi broderade på. I den gamla kyrkan deltog vi i tideböner morgon och kväll som en väldigt fin inramning av våra dagar. Vi stickade, samtalade, sjöng och vandrade i naturen den här veckan. Och nu hoppas vi kunna ordna en liknande stickretreat nästa år igen. När jag kom hem blev det boksläpp i Stockholm och sen var jag iväg på bokmässan i Göteborg där jag också föreläste och mötte många fina människor. Innan hemfärden var jag inbjuden till 60-garnen Nord för en stickfrukost med bokprat. Och det var verkligen en härlig dag. Vilken vacker butik och plats. Väl hemma packade jag om väskorna och åkte till Tyskland tillsammans med min dotter dit vi blivit inbjudna av Calling Sheep för att hålla en workshop på Rügen i flerfärgsstickning. Och jag pratade även om min bok. Det blev väldigt fina dagar med spännande möten och vackra platser att besöka. Vi vandrade ut med havet och genom bokskogar, besökte fyrar och träffade ett och annat får. När vi kom hem hade färgerna slagit om och hösten kommit på allvar. Ja, som ni märker så är det här en väldigt intensiv höst och mer intensiv än vad jag brukar vara van vid faktiskt. Men det är väldigt många roliga saker som händer. Det är fint att få komma ut och träffa många av er på olika ställen. Och nu ser jag väldigt mycket fram emot Sy- och hantverksfestivalen i Älvsjö. Det är flera år sedan jag var med där sist. Men nu känns det väldigt kul att kunna berätta att jag ska vara med i Limo Designs monter. Så hos Lillemor Elfgren, Limo Design, där kommer ni att kunna hitta mig på fredagen och lördagen i Älvsjö. Både fredag och lördag kommer jag vara där och jag kommer ha med mig massor av böcker. Så jag hoppas att du kommer vilja komma och prata lite och jag kan skriva en hälsning i en bok som du köper. Eller 2, det är en fin julklapp. Och sen kommer jag tillsammans med min dotter även att ha workshops hos Limo Design i hur man stickar lettisk fläta. Klockan 12 på fredagen och klockan 12 på lördagen. Och det köper man biljetter till anmäler sig till det hos Lillemor i Limo Designs monter. Det kostar 100 kronor att vara med på den workshopen. Men som sagt, jag kommer dit. Jag kommer inte att vara där på söndagen, men fredag och lördag kommer jag att vara där och ha med mig böcker. Och det ska bli väldigt, väldigt fint. Jag hoppas få träffa många av er där. Nu vill jag visa min nya vante. Ett mönster som
hör ihop med sockan som jag visade i förra avsnittet. Den här sockan som heter Dot Dot Dot, en glad och prickig socka i 3 färger, har nu fått sin vantkompis, vanten Dot Dot Dot. Och den har jag stickat upp i flera olika färger. Jag tycker det är så roligt att kombinera 3 färger. Den här är i Rauma finull. Den här har jag stickat i Jamiesons shetlandsgarn som jag fick med mig hem från 60 Garner Nord. Det här är Rauma finull. Och jag märker hur jag så ofta inspireras i färgval av 40-tals inredningar, 40-talskläder, tv-serier från 40- och 50-talet. De här färgerna är såna, även de här. Och även de här i tradition är ju det. Mustiga, härliga färger. Så att den här prickiga, glada vanten håller på att få ett par till här. Som också är Rauma finull. Här kan man se vilken skillnad det är när man har blockat och inte har blockat. Hur viktigt det är. Både för att jämna ut mönstret, för att få en fin och slät mönsterstickning och vante, men också för att ullen liksom blommar upp och blir fluffigare och mjukare och härligare. Så att det här är en liten knögglig sak, och här så ser man att den ser mycket finare ut. Men nu ska ni få se lite mer av vanten, och jag ska också berätta för er om mönstret Mysterium som jag gjorde en krage för många år sedan. Det var ett av mina första mönster på halskragen, Mysterium. Och hur den har fått leva vidare nu på olika sätt. Och i boken har den kommit med en liten annan stickfasthet. Och tillsammans med kragen i boken så finns det då också en tröja. Och det ska ni få se lite mer av nu. Lagom till förra avsnittet av podden släppte jag ett nytt sockmönster, Dot Dot Dot. Den prickiga sockan. Och nu är det dags för den prickiga vanten, Dot Dot Dot, att komma ut i världen. Den finns nu på Ravelry, och med koden DOT får du 20% rabatt på alla mina mönster på Ravelry. Det finns en länk här under. För många år sedan drabbades jag av en svår lunginflammation. Det var oklart om jag skulle bli frisk, och i mitt febertöcken ringde en kär vän från Italien. Hon berättade att hon besökt flera kloster i Rom där hon bett nunnorna att be för mig. Jag blev så berörd av att de bad för mig, jag som aldrig träffat dessa nunnor eller ens varit i Italien, fast jag alltid längtat dit. Min vän skickade också en rosenkrans till mig i ett brev. Jag hade den i fickan om dagarna och somnade med den i handen om kvällarna. På morgnarna hade jag märken i handen efter pärlorna. En rosenkrans är ett katolskt radband, och jag hade bara sett dem på film när jag fick min egen direkt från Rom. Jag visste inte då hur jag skulle använda den. Jag kunde inte bönerna som hör till varje pärla. Jag vågade inte be till Gud. Orden fattades mig, men längtan brann i min själ. Jag kände en sån djup tacksamhet till systrarna som jag aldrig mött, och tänkte mycket på hur starkt bön kan påverka oss, vare sig vi kan formulera vad vi tror på eller inte. Vad är skillnaden på bön och varma tankar, på mental träning och tillit till Gud? När jag blev frisk stickade jag en halskrage med ett gammalt mönster som kallas rosenkrans. Så småningom kom jag till Rom och lärde mig att be de gamla bönerna. Jag lärde mig att formulera min längtan i ord och handling, och jag fick vänner i kloster och så många rosenkransar att jag inte kan räkna dem. Men det är en helt annan historia. Halskragen och tröjan Mysterium har mönsterborder av det gamla mönstret kallat rosenkrans. Tröjan stickas uppifrån och ner med raglarnärm på rundsticka. Både tröjan och halskragen passar fint som ett första flerfärgsprojekt, då de stickas runt utan ökningar eller minskningar i flerfärgstickningen.
Jag har fortfarande alltid min rosenkrans i fickan. Tänk så fint det är det här att vi kan sticka tillsammans, inspirera varandra och genom de här spröda, tunna trådarna av ull kunna binda vänskapsrelationer och spränga gränser och bygga broar. Jag tycker det är fantastiskt fint. Vad starkt det är med ull och garn och stickning. Och allt fint som kan ske därigenom. Jag har en Facebookgrupp som heter Sofias Tales Knittalong och där är det som väldigt fin stämning. Där stickar vi mina mönster, både de som finns på Ravelry och de som finns i boken. Just nu har jag dragit igång en knittalong som jag kallar för en värmande knittalong där vi stickar mönster från boken. Men i den här Facebookgruppen kan man sticka vilka mönster man vill av mina mönster. Och vi hjälper och inspirerar varandra. Och jag vill tacka alla er som är med i den här gruppen för att ni är fantastiska på att hjälpa och inspirera, som jag tänker att den här gruppen är till för. Det är väldigt, väldigt fint. Och sen vill jag speciellt tacka alla mina patrons som jag är varmt tacksam för varje dag. Att ni hjälper till att stötta mitt arbete så att jag kan fortsätta, att ni tror på mig och det jag gör. Jag är jätteglad för det. 1000 varma tack. På Patreon-sidan så får ni inte glömma bort det här underbara äppelkaksreceptet som faktiskt också finns i boken nu för er som har boken. Men på förra hösten så gjorde jag en liten film just till mina Patreons så den ligger kvar där. Nu håller jag på med nytt material och lägger ut saker hela tiden så att jag vill passa på att tacka er extra mycket. Och hoppas att ni har mycket fint, alla ni som kikar in här, att sticka på och se fram emot under den här hösten. Vi behöver ju fina, mjuka, varma saker i den här hårda, kalla världen. Det tror jag att vi alla kan känna. Och då är garnet och stickningen någonting väldigt fint att hålla i. Tusen tack för att ni finns där ute på andra sidan. Ett stort, varmt tack till Yll och Tyll, den fantastiska garnbutiken i Uppsala som också finns som webbutik på yllotyll.com. Åh, vad jag älskar att komma till Yll och Tyll. Det är som en godisbutik för oss som gillar garn. Här finns mängder av garner, inspiration och hjälpsam och kunnig personal. Kika in nästa gång du är i Uppsala eller gå till yllotyll.com vet jag. And we say the way, and someday we'll meet again in
is with